Lektion 1. Baka äventyr. Det låter härligt. Jag borde testa att baka något själv någon gång. Det borde du absolut. Att baka kan vara en så rolig och givande upplevelse. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att koppla av efter en lång vecka. Exakt. Vilken typ av godsaker tänker du baka? Kanske några chokladkakor. De är alltid en publikbehagare. Bra val. Alla älskar kakor och de är relativt lätt att göra. Helt klart. Jag kan redan föreställa mig hur gott de kommer att lukta när de bakas. Se bara till att inte äta upp all degen innan den ska in i ugnen. Ja. Det är definitivt en utmaning, men jag ska försöka stå emot. Lektion 2. Visa Ventures. Jag har funderat på min kommande utlandsresa, och det är vettigt att kontrollera visumkraven först. Absolut. Du vill väl inte ha några överraskningar på flygplatsen? Exakt. Jag hörde att vissa länder har mycket strikta regler. Det är viktigt att veta vilka dokument du behöver innan du åker. Ja, jag vill se till att allt är i sin ordning för att undvika stress i sista minuten. Har du tittat på hur lång tid ansökningsprocessen tar? Jag har läst att det kan variera, så jag borde ansöka så snart som möjligt. Det är ett smart drag. Du kan njuta av din resa utan att behöva oroa dig för pappersarbete. Rätt. Dessutom vill jag utforska så mycket jag kan medan jag är där. Lektion 3. Sagotidens hemligheter. Längs vägen har jag insett att hon skulle behöva hitta på en historia för att komma förbi de amerikanska vaktposterna. Det låter knepigt. Vilken typ av historia skulle hon berätta? Kanske något trovärdigt, som att besöka en vän eller delta i en konferens. Duktig. Allt handlar om att övertyga dem, eller hur? Absolut. En bra cover story kan göra stor skillnad. Hon måste vara riktigt smart att tänka på fötterna så. Definitivt. Snabbt tänkande är viktigt i dessa situationer. Jag beundrar hennes kreativitet. Det är inte lätt att komma på något på plats. Sann. Men om hon klarar det kan det leda till stora äventyr. Lektion 4. Omtänksamma gåvor. Du vet, för att hjälpa mig har jag insett att en bra present inte behöver vara något som kostar mycket. Jag håller helt med. Det är tanken som räknas. Exakt. Ibland kan en enkel gest betyda mest. Som ett handgjort kort eller en favoritbok. Ja. Dessa personliga inslag visar att du verkligen bryr dig. Allt handlar om att förstå vad den andra personen värderar. Rätt. En omtänksam present kan skapa bestående minnen. Och det leder ofta till en djupare koppling mellan människor. Det är sant. Det handlar inte om materiella saker utan om känslorna bakom. Lektion 5. Prisdiskussioner. Jag ville diskutera villkoren i vårt avtal eftersom jag håller med om att priset verkar lite högt. Jag förstår din oro. Det är viktigt för båda sidor att känna sig bekväma med affären. Exakt.
Om vi kunde förhandla fram ett mer rimligt pris skulle det vara bra. Vi kanske kan titta på liknande erbjudanden för att se vad marknaden föreslår. Det låter som en smart idé. Det kan hjälpa oss att hitta en medelväg. Ja. Vi bör se till att båda parter känner sig nöjda med resultatet. Jag uppskattar din vilja att diskutera detta. Det gör processen smidigare. Naturligtvis. Kommunikation är nyckeln i alla förhandlingar. Låt oss sikta på att slutföra något som fungerar för oss båda. Lektion 6. Tidy spaces. Du vet, jag har upptäckt att det verkligen hjälper. Du känner dig lättare och mer tillfreds med ett snyggt utrymme. Absolut. Skräp kan verkligen tynga ner dig mentalt. Det är fantastiskt hur organisation kan förändra ditt tänkesätt. Ja. Ett rent utrymme möjliggör tydligare tänkande och bättre fokus. Jag har märkt att jag är mer produktiv när min miljö är snygg. Det är en bra poäng. Det är som en frisk fläkt. Exakt. Det handlar inte bara om estetik. Det handlar om att skapa en lugn atmosfär. Och det kan också vara riktigt terapeutiskt att göra sig av med. Ja. Det är befriande att släppa det man inte behöver. Lektion 7. Konditionsmål. Tja, jag försöker både gå ner lite i vikt och bygga muskelton samtidigt. Det är ett balanserat tillvägagångssätt. Har du börjat med en specifik träningsrutin? Ja, jag har blandat konditionsträning med styrketräning för att uppnå båda målen. Det låter effektivt. Variation kan också hålla saker intressanta. Exakt. Det förebygger tristess och håller mig motiverad. Har du också anpassat din kost för att stödja dina träningsmål? Absolut. Jag fokuserar på hela livsmedel och att hålla mig hydrerad. Det är nyckeln. Näring spelar en stor roll för framgång i fitness. Helt klart. Jag känner att jag gör framsteg för varje vecka som går. Lektion 8. Viktigt att packa. Jag ska se till att packa lätt för min resa. Men jag undrar om det finns några väsentliga saker jag bör ta med. Det är ett bra tillvägagångssätt. Du vill inte bli tyngd av tungt bagage. Exakt. Jag funderar på att ta med mångsidiga kläder som jag kan mixa och matcha. Bra idé. Lager kan vara mycket användbara för växlande väderförhållanden. Bör jag också överväga några specifika föremål för aktiviteter jag kan göra? Ja. Om du planerar att vandra är rejäla skor och en vattenflaska ett måste. Bra poäng. Jag kommer också att packa en liten första hjälpen-kit för säkerhets skull. Det är väldigt smart. Att vara förberedd kan göra din resa roligare. Jag gör en checklista för att se till att jag inte glömmer något viktigt. Lektion 9. Wildlife Wonders. Jag hörde om din senaste resa. Det måste ha varit spännande att se. Det var det verkligen. Vad såg du under ditt äventyr? Jag såg ett rådjur, fåglar och till och med en familj av kaniner. Det var otroligt. Det låter som en perfekt dag i naturen.
Fick du några bilder? Ja, jag tog ganska många. Rådjuret var så graciöst när det rörde sig genom träden. Jag kan tänka mig. Vilda djur kan verkligen fånga de där speciella ögonblicken. Definitivt. Varje djurmöte kändes som en liten gåva från naturen. Jag älskar det perspektivet. Det gör att varje utflykt känns meningsfull. Jag kan inte vänta på mitt nästa äventyr. Jag är sugen på att utforska mer. Lektion 10. Uppfinnande kommunikation. Jag har funderat på möjligheterna med att uppfinna kommunikationsenheter. Det är ett spännande område. Det finns så mycket potential för innovation. Absolut. Till exempel läste jag nyligen om hur Balson utvecklade en metod för att skicka meddelanden med hjälp av ljussignaler. Det låter fascinerande. Att använda ljus för kommunikation kan revolutionera hur vi ansluter. Ja. Föreställ dig att kunna skicka meddelanden direkt över långa avstånd utan traditionella nätverk. Det kan förändra allt från nödkommunikation till vardagliga meddelanden. Exakt. Möjligheterna är oändliga, särskilt med framsteg inom teknik. Jag älskar idén att blanda kreativitet med praktiska lösningar. Jag också. Det är inspirerande att tänka på hur våra idéer kan påverka framtiden. Lektion 11. Perfekt väder. Fint väder vi har idag, eller hur? Ja, det är en vacker dag. Perfekt för en promenad i parken. Jag håller med. Solskenet lyfter verkligen humöret. Det gör att allt känns mer levande, eller hur? Absolut. En dag som denna kräver att man kan njuta av naturen. Kanske kan vi till och med ha en picknick om vi har tid. Det låter härligt. Frisk luft och god mat är en perfekt kombination. Jag skulle gärna ta med lite snacks och en filt som vi kan koppla av på. Låt oss göra det. Vi kan ta vara på detta härliga väder tillsammans. Lektion 12. Kläd självförtroende. Jag känner mig säker och redo att vända på huvudet i den här kappan. Det är fantastiskt. Det låter som att du verkligen hittat den. Ja. Passformen är perfekt och färgen kompletterar min stil vackert. Jag kan inte vänta med att se den. En bra klänning kan verkligen öka ditt självförtroende. Exakt. Jag känner att jag kan ta på mig världen när jag bär den. Det är andan. Det är otroligt hur kläder kan påverka vårt humör. Jag håller med. Den här klänningen är inte bara snygg. Det får mig att känna mig stärkt. Du förtjänar att känna så. Allt handlar om att uttrycka vem du är. Jag är exalterad över att snart slita ut den och visa upp den. Lektion 13. Omfamna kreativitet. Jag har experimenterat med olika målningstekniker, som tvättar och vått i vått. Det låter fascinerande. Dessa metoder kan verkligen få fram livfullheten i färger. Ja, det gör det. Har du några tips för att omfamna kreativitet i mina konstverk? Definitivt.
Ett bra sätt är att släppa taget om perfektion och bara njuta av processen. Det gillar jag. Ibland känner jag mig för fokuserad på slutresultatet. Det är viktigt att komma ihåg att varje misstag kan leda till något vackert. Det är sant. Jag ska försöka omfamna det oväntade oftare. Du borde. Att låta din intuition vägleda dig kan leda till fantastiska upptäckter. Jag är spänd på att se vart denna kreativa resa tar mig. Lektion 14. Smakfulla läckerheter. Den här rätten är definitivt en publikbehagare. Smaken är ren och tillfredsställande. Jag håller helt med. Det är otroligt hur enkla ingredienser kan skapa ett sådant djup. Absolut. Det belyser verkligen vikten av kvalitet framför kvantitet. Helt klart. Färska örter kan lyfta vilken måltid som helst till nästa nivå. Jag älskar hur de tillför både arom och smak till rätten. Exakt. Det är som att lägga till en skvätt kreativitet till vår matlagning. Har du några hemliga ingredienser som du gillar att använda? Det gör jag. En nypa rökt paprika kan verkligen förhöja smaken. Det låter läckert. Det måste jag prova nästa gång. Lektion 15. Projektets deadline. Jag håller med om att vi måste fokusera på projektet. Har du sett deadline för det? Ja, deadline är satt till 2 veckor från och med nu. Det kommer snabbt. Vi måste se till att vi håller oss på rätt spår. Absolut. Vi bör beskriva våra uppgifter för att säkerställa att vi håller tidsfristen. Bra idé. Att dela upp det i mindre mål hjälper oss att hantera vår tid. Ja. Låt oss prioritera de mest kritiska uppgifterna först. Jag kan börja arbeta med forskningen medan du sköter presentationen. Låter som en plan. Vi kommer att samarbeta för att allt ska gå ihop smidigt. Perfekt. Jag är övertygad om att vi kommer att hålla deadline med detta tillvägagångssätt. Lektion 16. Äventyr utomhus. Jag är definitivt redo för en vandring i helgen. Vi kanske kunde hyra en båt för en lugn segling efteråt. Det låter som en fantastisk plan. Att kombinera båda aktiviteterna ger en perfekt dag. Jag håller med. Den friska luften och det vackra landskapet är precis vad jag behöver. Dessutom kan det vara så avkopplande att vara ute på vattnet. Exakt. Vi kan njuta av lugnet och njuta av utsikten. Och efter vandring kommer en båttur att vara ett trevligt sätt att varva ner. Låt oss kolla väderprognosen för att säkerställa att det är fint ute. Bra idé. Jag vill se till att vi får den bästa möjliga upplevelsen. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara ett bra sätt att få kontakt med naturen. Lektion 17. Kontinuerlig resa. Att hitta det som fungerar bäst för var och en av oss är verkligen viktigt för vår personliga utveckling. Verkligen. Det är en kontinuerlig resa, men det är så givande. Absolut. Att lära sig att anpassa sig är nyckeln till att övervinna utmaningar. Ja. Varje erfarenhet lär oss något värdefullt.
Det är intressant att se hur våra preferenser utvecklas över tiden. Exakt. Det som fungerade för oss tidigare kan förändras när vi växer. Jag uppskattar att vi kan dela denna resa tillsammans. Jag också. Att stödja varandra gör processen ännu roligare. Låt oss fortsätta utforska nya sätt att växa och lära. Lektion 18. Fitnessbalans. Jag tycker verkligen om konditionsträning, men jag vill börja med styrketräning också. Det är en bra idé. Att kombinera båda kommer att ge dig en väl avrundad träningsrutin. Exakt. Jag känner att styrketräning kommer att förbättra min totala prestation. Definitivt. Det bygger muskler och ökar ämnesomsättningen, vilket är fantastiskt. Jag har hört att det också kan hjälpa till att förebygga skador när du tränar. Ja, det är en stor fördel. Det är viktigt att ha en balanserad inställning till fitness. Jag borde nog kolla in lite styrketräning för nybörjare. Det låter perfekt. Att börja med lättare vikter hjälper dig att komma in i det. Jag är glad att utmana mig själv på nya sätt och se resultatet. Lektion 19. Rumstillgänglighet. Har du några lediga platser ikväll? Ja, vi har några lediga rum. Skulle du vilja se dem? Det skulle vara jättebra. Jag letar efter ett bekvämt ställe att bo på. Perfekt. Våra rum är mysiga och utrustade med allt du behöver. Det låter perfekt. Hur mycket kostar de per natt? Priserna varierar, men jag kan visa dig alternativen inom din budget. Det uppskattar jag. Jag vill se till att jag får det bästa värdet för min vistelse. Absolut. Låt oss ta en titt så kan jag svara på alla frågor du har. Tack. Jag är exalterad över att hitta ett trevligt ställe att koppla av ikväll. Lektion 20. Projektdiskussioner. Jag har tänkt på våra senaste projekt. Jag tror att vi har några bra idéer att utforska. Absolut. Jag tycker att vi bör diskutera dem i detalj. Det kan leda till något fantastiskt. Helt klart. Nämnde någon några specifika idéer som fångade din uppmärksamhet? Ja, någon tog upp konceptet med hållbara metoder, vilket jag tycker är fascinerande. Det är ett lysande tillvägagångssätt. Att införliva hållbarhet skulle kunna locka mer stöd för vårt projekt. Jag håller helt med. Det är inte bara en bra idé, det är viktigt för vår framtid. Rätt. Dessutom kunde vi brainstorma sätt att implementera dessa idéer effektivt. Låt oss samla allas tankar och skapa en solid plan för att gå vidare. Låter perfekt. Jag kan inte vänta på att se hur våra idéer utvecklas till ett framgångsrikt projekt. Lektion 21. Meditationsrutin. Det låter intressant. Hur länge brukar du meditera? Jag mediterar vanligtvis i cirka 20 minuter varje morgon. Det är en bra tid. Tycker du att det hjälper till att sätta en positiv ton för din dag? Definitivt. Det centrerar mig verkligen och hjälper till att rensa mitt sinne. Jag har själv velat starta en meditationsövning.
Du borde. Även bara några minuter kan göra skillnad. Jag håller med. Jag skulle älska att lära mig olika tekniker att införliva i min rutin. Det finns många tillgängliga resurser, som appar och guidade sessioner. Bra förslag. Jag ska titta på dem för att hjälpa mig komma igång. Lektion 22. Näringsrik mat. Ja, jag tycker om att äta hälsosamt. De ger viktiga näringsämnen utan överflödigt fett. Det är nyckeln för att upprätthålla en balanserad kost. Vilken är din favorit näringsrika mat? Jag älskar att införliva bladgrönt och magra proteiner i mina måltider. Det är utmärkta val. De är fulla av vitaminer och mineraler. Absolut. Jag försöker också inkludera en mängd olika frukter för extra näringsämnen. Det är en smart idé. Olika färger innebär ofta olika hälsofördelar. Rätt. Jag siktar på en färgglad tallrik för att säkerställa att jag får i mig en mängd olika näringsämnen. Det låter gott och hälsosamt. Har du testat några nya recept på sistone? Ja, jag gjorde nyligen en quinoa-sallad som var både god och näringsrik. Lektion 23. Välbalanserad rutin. Söndagar låter som en välbalanserad rutin för avkoppling och förberedelser inför veckan. Det gör de verkligen. Det är en perfekt dag att ladda om och planera framåt. Några tips på hur man får ut det mesta av en söndag. Jag rekommenderar att avsätta tid för både fritid och lite lättare sysslor. Det är en bra idé. Att balansera kul med produktivitet kan vara uppfriskande. Exakt. Jag gillar att läsa lite lätt eller ta en promenad också. Det låter som perfekta aktiviteter för att varva ner. De hjälper verkligen till att rensa mitt sinne och gör mig redo för veckan. Jag ska definitivt försöka införliva dem i mina söndagar. Lektion 24. Rodeo-evenemang. Jag har lärt mig om rodeo-evenemang och det är fascinerande hur olika de är. Absolut. Huvudevenemangen inkluderar bronkridning, barbacksridning och damkörning. Ja, och jag tycker att stirrep och bulldogging är särskilt spännande. Dessa evenemang visar verkligen upp förarnas skicklighet och mod. Exakt. Varje evenemang kräver en unik uppsättning färdigheter och mycket övning. Det är imponerande hur mycket engagemang som går åt till att bemästra dem. Helt klart. Stämningen under dessa tävlingar är elektrisk. Jag kan bara föreställa mig. Publiken måste verkligen engagera sig i handlingen. Definitivt. Rodeo är inte bara en sport, det är en hyllning till kultur och tradition. Lektion 25. Budgetproblem. Vad är dina bekymmer angående projektets budget? Jag tror att en ökning av budgeten skulle hjälpa till att lösa många problem vi står inför. Det är vettigt. En större budget skulle kunna ge bättre resurser. Exakt. Det skulle göra det möjligt för oss att anställa mer kvalificerad personal och förbättra våra tjänster. Jag håller med. Att investera i kvalitet lönar sig ofta i längden. Ja,
och det kan leda till mer framgångsrika resultat för projektet. Låt oss presentera vårt fall för kommittén med solida bevis. Bra idé. Att ha data som stödjer vår begäran kommer att stärka vårt argument. Jag är övertygad om att med rätt budget kan vi uppnå fantastiska resultat. Lektion 26. Unik shopping. Jag hoppas att vi hittar något unikt under vår shoppingresa idag. Jag också. Unika föremål har alltid en speciell charm. Låt oss börja med den här butiken här. Det ser intressant ut. Bra idé. Skyltfönstret har redan en unik atmosfär. Jag undrar vilken typ av skatter vi kan upptäcka inuti. Förhoppningsvis något som berättar en historia eller har en personlig touch. Ja. Det är de bästa typerna av fynd. Jag älskar hur shopping kan vara ett äventyr i sig. Exakt. Låt oss se vilka överraskningar som väntar oss inuti. Lektion 27. Resexperience. Loppet är en så spännande upplevelse. Det gör det till en av de mest attraktiva sporterna i världen. Absolut. Spänningen hos både deltagare och åskådare smittar av sig. Jag älskar hur alla engagerar sig och hejar på sina favoriter. Ja. Det skapar en känsla av gemenskap och kamratskap bland åskådarna. Plus, adrenalinkicken för deltagarna är oöverträffad. Definitivt. Det är en unik blandning av tävling och fest. Jag tror att det är det som gör den så tilltalande för en bred publik. Håller med. Det är fantastiskt att se människor i alla åldrar njuta av evenemanget tillsammans. Jag kan inte vänta med att få uppleva det live. Lektion 28. Protesinnovationer. Jag såg nyligen det fina arbete som gjordes av Röda Korset och andra myndigheter för att ersätta förlorade lemmar. Det är verkligen inspirerande. Framstegen inom protetik är anmärkningsvärda. Men att göra proteser är en så komplex process. Ja, det kräver både teknisk skicklighet och en djup förståelse för anatomi. Jag beundrar engagemanget hos dem som är involverade i att skapa dessa enheter. Absolut. De förändrar liv och hjälper människor att återfå självständighet. Det är häpnadsväckande hur teknik och medkänsla möts på detta område. Jag håller med. Varje protes är ett bevis på mänsklig uppfinningsrikedom och motståndskraft. Jag skulle gärna vilja veta mer om hur dessa enheter tillverkas. Lektion 29. Rumstädning. Ursäkta mig, kan jag ordna rumstädning under min vistelse? Naturligtvis. Hur ofta vill du att städningen ska göras? Jag tror att varannan dag skulle vara perfekt för mig. Det låter rimligt. Vi ser till att ditt rum uppdateras regelbundet. Tack. Jag uppskattar uppmärksamheten på detaljer. Det är vårt nöje. Vi vill säkerställa att du har en bekväm vistelse. Det är fantastiskt att höra. Jag gillar att komma tillbaka till ett städat rum efter en lång dag. Absolut. Det gör stor skillnad i din totala upplevelse.
Jag ser fram emot min vistelse här. Lektion 30. Flexibla arbetsförmåner. Jag hörde att de nämnde ytterligare semesterdagar på mötet. Ja, och ett flexibelt arbetsschema som möjliga förmåner. Det låter fantastiskt. Det är fantastiskt att se företag som prioriterar medarbetarnas välbefinnande. Absolut. Flexibilitet kan leda till ökad produktivitet och arbetsglädje. Jag håller med. Att ha fler semesterdagar ger bättre balans mellan arbete och privatliv. Ja, det ger de anställda chansen att ladda om och komma tillbaka utvilade. Jag hoppas att fler organisationer antar liknande policyer. Jag också. Det gör en arbetsplats mycket mer attraktiv. Låt oss hålla ett öga på hur dessa förmåner implementeras. Lektion 31. Allmän säkerhet. Jag har funderat på frågorna om allmän säkerhet på sistone. Det verkar som att många företag är för upptagna med att fokusera på vinst. Jag håller helt med. Ofta förbises säkerhetsåtgärder till förmån för ökade intäkter. Ja, det är oroande. När vinst blir prioritet kan det leda till farliga situationer. Exakt. Både anställda och kunder förtjänar en säker miljö. Jag önskar att fler företag skulle investera i säkerhetsutbildning och protokoll. Det skulle säkert bidra till att minska olyckorna och förbättra det övergripande förtroendet. Det är viktigt för företag att balansera sina mål med välbefinnandet för alla inblandade. Absolut. Allmän säkerhet bör aldrig äventyras för slutresultatet. Jag hoppas att vi snart får se mer medvetenhet och åtgärder i denna fråga. Lektion 32. Utbilda allmänheten. Vi måste prioritera att utbilda allmänheten om hur brådskande säkerhetsåtgärder är. Definitivt. Medvetenhet är det första steget mot att göra meningsfulla förändringar. Exakt. Många inser inte riskerna förrän det är för sent. Sann. Utbildning kan ge individer möjlighet att vidta åtgärder och förespråka deras säkerhet. Jag tror att workshops och samhällsprogram kan vara riktigt effektiva. Det är en bra idé. Att engagera samhället kan skapa ett starkt stödnätverk. Dessutom bidrar det till att främja en säkerhetskultur som alla kan bidra till. Absolut. Ju mer informerade människor är, desto säkrare blir vår miljö. Jag är exalterad över potentialen för positiv förändring i våra samhällen. Lektion 33. Social händelseångest. Hej, är du orolig för att delta i sociala evenemang i helgen? Ja, jag känner mig nervös över att träffa nya människor. Det kan vara så skrämmande. Jag förstår fullständigt. Det är lätt att känna sig överväldigad i sådana situationer. Exakt. Jag oroar mig alltid för att göra ett gott intryck. Kanske kan vi gå tillsammans. Det kan hjälpa till att lindra nerverna. Det låter som en bra idé. Att ha en vän där kan göra det roligare. Dessutom kan vi stötta varandra om det blir jobbigt. Ja. Att veta att jag har någon bekant runt kommer att öka mitt självförtroende.
Låt oss planera att komma fram tillsammans och hålla fast vid varandra. Lektion 34. Wright-liknande existens. Det är fascinerande hur människor kan bli galna om de inte är försiktiga i sina liv. Ja, det är sant. De kan gå vilse i detta fantomrum av osäkerhet. Exakt. En person kan bli så upptagen av sina bekymmer att de försvinner. Det är en mäktig bild. Det är viktigt att hålla sig förankrad i verkligheten. Absolut. Att hitta balans är avgörande för att undvika den där känslan av att vara vilsen. Ibland hjälper det att återknyta kontakten med det som verkligen betyder något i livet. Ja. Att fokusera på personliga relationer och passioner kan bidra till klarhet. Jag håller med. Det handlar om att vara närvarande och att inte låta rädslor förtära oss. Låt oss göra en poäng för att stödja varandra i att hålla kontakten med verkligheten. Lektion 35. Problemlösare. Om jag går till honom med ett problem så sätter han sig ner och diskuterar det med mig. Det låter verkligen stödjande. Det är fantastiskt att ha någon som lyssnar. Exakt. Han skriker aldrig eller får mig att må dåligt för att jag tar upp problem. Det är uppfriskande. Öppen kommunikation är så viktigt i relationer. Jag känner mig bekväm med att dela mina tankar med honom och jag vet att han kommer att vara lugn. Det är ett tecken på en god vän eller mentor. Alla behöver den typen av stöd. Absolut. Det hjälper mig att tänka tydligare om mina problem. Ja. När du känner dig trygg kan du utforska lösningar utan rädsla. Jag uppskattar att ha det där trygga utrymmet att prata genom saker på.